Ja, tjena. Swedac. Jag tänkte prova en sån här skräckkarta på Garry's mod som jag hittade i workshopen. Death of the Dream 4, Man Behind the Locked Door. Det ser ut som att jag inte kommer att gilla den här. Oj, har vi rules också. Story: after wild party and blackout, you and your friends wake up in cages. All you know is that the best thing to do is to escape. Rules. Jag hör ljud redan. Do not noclip. Inte döda varandra. Nej, men det är lugnt. Jag spelar ensam. Do not spawn anything. Do not use fierce gun. Nej, jag kan ju byta till en sån här. Jag får en liten sån till vägen. Hint, stick together, don't fool around. You can escape from all the traps, play in the dark. Kan jag tyvärr inte, för att då ser ni inte mig. Jag filmar ju. Other maps by me, bla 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 bla. Jaha, jag vet inte, var... Är det en dörr eller någonting? Var börjar jag den här? Hallå? Hallå? Ditt fel. Ditt fel att jag inte vet var jag ska gå. Jag är i ett rum. Och jag hör ljud redan. Men jag... Wow! är det så man börjar kanske? Jag vet inte. Vi får se var jag börjar nu när jag... Kan få leva igen. Vad står det här? If you're still alive, disable god mode. Jag har inget god mode. Så ja, oh, nu. Oj, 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 oj. Och så en liten så att den inte är vägen. Nej, egentligen så ska jag inte hålla i någonting alls. Men jag tror inte det finns sådana här empty hand-saker. Utan jag får... Skitsamma. Jag ser... Oh, det är väldigt mörkt. För mig också. Vad fan är det? Jag visste, jag var ju någon... Oh, jag har en ficklampa. Jaha, oh. Här har vi koder. 3576. Hur trycker jag? Jag ser inte ens vad siktet är. 3, 5, 7, 6. Nej, det är något jävla papper där. Jag vill upp det. Nej, då ska vi se. 18, 29. 18, 29. Ska vi trycka på... Jag vet inte. 1, 2, 3, 4. Var är fan vad markören är svår att se. 2, 3, 4. Och sen... Givetvis. Vad är det här? Oh, welcome to hell, you will not survive. Survive, jag kan inte prata. Ta bort den. Då tar jag bort den. Det där gillar jag inte. Pusselbit. Jag vet inte. Är det mer av dem jag ska komma ihåg? Jag vet inte om jag ska ha ficklampan igång. Det måste jag ha. För att annars så är det så här mörkt. Och det går inte. Jaha. Oj. E. Vad fan är de? Armor battery. Kanske är bra att ha. Jag vet inte. Mjölk. Jag hoppas jag har alla texturer och sådant som behövs. Oj. Many failed. Och så är det en massa ögon. Batteri. Jag vet inte vad jag ska med dem till, men... Medipacko. Jag svettas så obehagligt. Jag tycker detta är redan. Fan! Satan, det var redan. Jag ångrar att jag spelar detta ensam. Oj, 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 oj. Nu ska vi se, jag måste... You are not alone. Jag har fattat det. Stäng dörren. Så, jag vill inte någon ska komma in bakom mig. Det är lite ammo och sånt skit. En pistol. Jag tror inte jag behöver någonting av det där, men... Oh, jag hör saker, jag hör... Vad fan är det? Jag når inte dem.
Vad är det? Ja, skitsamma. Okej, okay, det är ingen dörr ju. Åh, jag ångrar detta. Jag går närmare allt. Den dörren öppnades precis. Let the game begin, va? Det är väl redan igång? Vad står här? Do you really think I enjoy this? Tror du att jag gillar det? Oj. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Jag är så jävla rädd nu. Jag tror jag behöver någon slags nyckel till den. Kan vi ta en läsk? Nej. Vi går in här då. Nej. I see you, you don't see you. Jag såg dig. Jag såg dig. Åh, jävlar vad det svettas nu. Jag har en nyckel. Där är en nyckel. Jag gillar inte att det är en sån där. Wow! Men han var health någonstans där. Time is ticking, okej. Okay. Men den här låste ju upp. Där ligger låset. Jag är skitskräg just nu. Jag hatar såna här jävla gå runt med ficklampa och... Oh, vad är det? Trust no one, they will betray you. Är det tur jag inte spelar med någon annan, för då hade jag inte litat på dem. Jag vågar inte gå dit. Oh, en TV. TVn kan väl inte skada mig. Jag gjorde inget. Jag bara gick närmare den. Vad fan? Ta med denna. Lägg den här. Åh nej, det är en lapp. Vad är det? Oh jävlar vad jag svettas. Some rooms should not be entered alone. Nej men vad ska jag göra? Jag är ju ensam. Jag spelar ju ensam. Fuck. Jag vill ha ett bättre vapen då. Så känner jag mig lite tryggare. Åh, vad är det här? Men vad fan? What? Jesus, vad händer? But some are best to enter alone. Nej! Nej! Väggarna! Crouch. Eller räcker de att stå här? Jag kommer inte ihåg vilken crouch är ändå. Det är inte C så att jag har... Kan ni... Tack. Svetten där rinner och droppar från Swedac. Ut. Shit. Dawn. Okej. Typiskt poltergeist ställe. Där är en lapp där. Åh, oh, kolla blodet. Kolla blodet. Du är död då? Ja, jag hoppas jag fann mig. You're not my only subject, you are my pets. Är du död? Ser ut som du har brunnit lite. Water pump. Hur gör jag med den? Det går inte att klicka på den. Går vi in här då. Jag vet inte om jag ska ha någon jävla bara rusa rakt igenom taktik. För att det här... Fan, är de låsta nu? Känns lite obehagligt. Var kom jag från? Där. Det är alltså... Den är låst, va? Ja. Och den är låst. Ja, tack. Jättebra, då slipper jag det. Kan jag... Åh,
Åh nej, jag åker öppna den. Curiosity kills. Det tror jag inte på. Vad står det? People think I am insane. I want to release you from your sins. Jag går ut här direkt innan någonting händer. Jag blir inte dödad. Oh fuck. Jävla tur att jag har andra vapen. Så får ni inte göra. I don't know how long I've been here. Other people blah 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 wants to suffer. Fuck you. Nej, jag går inte in. Jag går inte in där. Nursery. Fan, jag måste gå in där. You will die. Nej. Fan, jag måste ta den. Ta den. Oh, jag slapp gå in. Vart går den? Där är låst. Oh, den jävlen. Sånt får han inte slänga in. Han får inte slänga in saker som kan döda mig. Jag har inte hittat var nyckeln ska gå någonstans. Satan, jag undrar om det syns då mycket jag svettas här. Dels de här lamporna jag har riktade rakt mot mig, men jag är lite nervös också. Det var någonting med water pump här. Ska nyckeln vara där, eller? Jag har ingen aning. Nej. Jag kan sprinta. Jag kan sprinta. Där är ingenting. Där var ingenting som dödade mig fast de hotade med det. Som om jag vore rädd för något sådant. Jag måste gå in och titta. Jag måste tyvärr göra det. Jag måste tyvärr se om det är någonting mer. Jag hittade en nyckel och jag tog upp den. Jaha du. Sven Bertil Tåb. Jag har ingen aning alls, för det här var väl inte fler låst. Där dörrar. Vad jävla djuren. Den där, det är den. Och det händer ingenting när jag trycker på E på den. Var det jag som råkar flytta på en bänk? Ja, fan vad rädd jag blev. Nej, men det är nu jag låst där. Jag har ingen aning. Så mycket för det. Så mycket för det. Det är inga elstängsel och sånt. Ja, det är jag som gör det. Jag har för fan tagit upp nyckeln. Jag kan säga att detta är 50 gånger jag väljer en sån här skräckkarta. Och än så länge har jag inte fått har jag hittat någon. Än så länge har jag inte hittat någon som har fungerat. Här springer jag fram och tillbaka. Jag trycker på E. Det är det enda jag kan trycka på. Använd inte physics gun eller någonting sådant. Det har jag inte gjort heller. Jag kan ta upp saker manuellt så här. Jag känner för det. Inte mattan dock. Du lägger dig där. Får inte vara vägen. Min flyktväg om någonting skulle hända. Lampjävel. Varför kan jag inte... Nu kan jag öppna den. Vilken... Nej, det var den va? Varför ser golvet ut så? End is near. För spelet eller för mig? Vad är det för jävla hål? Jag börjar bli... Lite orolig här nu. Hallå? Det är stegar. Jag måste nu gå ner där. Jag vill inte. Jag hörde någonting. Help. Här någonting.
Någon power. Det går inte att ändra på den. Låst. Varför öppnas de inåt? Hur ska man kunna förvara saker där om de öppnas inåt? Jag tror att det är de som stänger sig igen efteråt. Det är det jag blir rädd för. Nej, jag måste fan gå ner och titta vad här finns. Vattnet stiger, vattnet stiger. Nej! Vattnet stiger! Simma! Vad fan, jag... jag kommer inte... Det är någonting där, men jag kommer inte ner för den här jävla... Åh! Jag tror att den var någon sån här slag... sak. Help! Det var inte mycket help. Åh, det här jävla rummet. Det ser inte roligt ut alls. Vilka är hungriga? Det här spelet alltså. Nästa gång så tänker jag inte spela ensam, utan då ska jag spela med någon annan, för att det här var inte roligt. Det var inte roligt alls. Jag måste ha någon att hålla i handen. Jag tror det var en sån som jag använde. Kan jag kortsluta det här? Nej. Jaha. Alltså power panel, det ser ut som jag ska kunna göra någonting där. Men jag har inte hittat någonting. Det var ingenting i den här källarsaken här nere. Här fanns ingenting med min död. Alltså är den i någon av de här så är det ju nästan omöjligt att få upp. Jag fick lite hell, fick jag. Jag måste nu leta igenom de här tyvärr. Lite skuttiskuttur som jag inte når. Skiter jag i. Den gick inte att öppna. Det var ingenting här inne, så vi stänger där igen. Och så är här uppe nu. Nej. Jag lovar, så är det någonting som ni har sett för länge sedan, som jag kommer att se sen när jag tittar på spelet. Men vad fan, jag hittar ingenting här. Eller? Oj, jag åker ta upp den igen. Vad fan var det? Den då? Vi ska jobba lite här nu. Man får vara försiktiga med dem, för det är lätt att man slår ihjäl med, varandra med dem. Kan vi... inte slå in dörren. Nej, ja, nej, men vi ska... Ta det lugnt, jag ska bara lägga den där. Där. Så att den inte är vägen, fattar du väl? Kan man... Var är de? Oh, såg ni den dörren där? Liket är i vägen så att den kan inte stängas. Fan, vad rädd jag blev. Jag försöker... hitta någonting. Jag kanske kan göra så. One man demolition crew. Oh, nej, här är absolut ingenting. Nu beväpnar vi oss igen. Ta den. Zmg heter den. Zmg. Den dörren där. Ja, men vad fan är det med de här jävla bänkarna? Kan jag flytta på han? För det är lite obehagligt. The end is near, så händer ingenting. Här var ju ingenting här inne nu. Jag är klar med allting där bak. Du är inte ensam. Var det någonting här inne? Oj, där ligger ju lite döda människor där inne. Hur kom ni in dit? Vad gör ni där inne? Kom ut därifrån. Där behöver ni inte ligga. Det är bara dumt och onödigt. Men det gick inte att ta sönder glaset heller. Jag har ingen aning nu. Ja, the end is near. Ja, the end is here, kan jag säga. Jag har sprungit fram och tillbaka på hela stället nu. Jag har gjort allting jag kan komma på att jag kan göra. Jag har flyttat på alla jävla möbler som går att flytta på.
Jag har zigzagat fram och tillbaka här inne allt vad jag kan och letat överallt. Jag hittar bara inte vad det är. Jag kan gissa att det är någonting med det här, men det är ju liksom ingenting som går att göra med den. För att jag provar ju liksom att Det är inte någonting som fungerar. Så att jag vet inte, men vad tycker ni om att köra lite såna här udda Garry's Mod-kartor? Är det någonting ni hade velat se mer av? Och ska jag se om jag hittar någon som vill vara med och spela när jag kör sån en annan gång? För att det kan vara rätt kul. Nu verkar ju den här kartan inte fungera. Men där är ju de som gör det. Så att ja, skiter vi detta. Vet ni vad? Ta ett lugnt, ta ett hår och jag ska se om jag kan hitta någon. Alltså, hitta någon som fungerar. Då måste ju testa den. Och det vill jag inte göra, för då blir det ingen överraskning. Då blir man inte rädd. Jag blir lite rädd här. Nu ska jag gå och ta en kall dusch. Hej då, hej!